mossa på alla människobarnen. Nu har vi kommit en bit in i historien här om Nils Holgersson. Ni kommer ihåg han hette Nils Holgersson, den här pojken som var så elak och blev förtrollad utav tomten. I Östra Vemmenhög. Och nu har vi kommit till kapitel 2. Och kapitel 2, det heter Akka från Kebnekaise. Kvällen, den stora tama gåskaren som hade följt med upp i luften, kände sig mycket stolt över att få fara fram och tillbaka över Söderslätt i sällskap med vildgässen och föra spektakel med tamfåglarna. Men hur lycklig han än var kunde det inte hjälpas att han började tröttna framåt eftermiddagen. Han försökte ta djupare andetag och slå snabba svingslag, men i alla fall blev han flera gåslängder efter de andra. Då de vildgässen som flög sist märkte att den tame inte kunde följa med, började de ropa till gåsen som for i spetsen av vinkeln och ledde tåget. Akka från Kebnekaise! Akka från Kebnekaise! Vad vill ni mig? Frågade då förargåsen. Den vite blir efter, den vite blir efter. Säg honom att det går lättare att flyga fort än långsamt, ropade förargåsen och sträckte på som förut. Gåskarn försökte nog att följa rådet och öka farten, men därvid blev han så utmattad att han sjönk ända ner mot de klippta pilträden som kantade åkrar och ängar. Akka, akka, akka från Kebnekaise ropade de det, som flög först och såg hur svårt han hade det. Vad vill nu igen? Frågade förargåsen och läst fasligt vresig. Men den vite sjunker ju till jorden. Den vite sjunker till jorden. Säg honom att det går lättare att flyga högt än lågt, ropade förargåsen. Och hon saktade inte farten det minsta, utan sträckte på som förut. Gåskaren försökte följa också detta rådet. När han ville höja sig blev han så andfådd att han höll på att spränga bröstet. Akka, akka, ropade de som flög sist. Kan inte låta mig flyga i fred, frågade förargåsen och lät än mer otålig än förut. Den vite håller på att störta, den vite håller på att störta. Säg honom att den som inte orkar följa med flocken kan vända om hem, ropade förargåsen. Och det föll henne visst inte in att sakta farten, utan hon sträckte på som förut. Ja, så står det till på det viset, tänkte gåskaren. Han begrep med ens att vildgässen aldrig hade ämnat ta honom med sig upp till Lappland. De hade bara lockat honom hemifrån på lek. Han kände sig bra förargad över att krafterna nu skulle svika honom, så att han inte fick visa de här landstrykarna att också en tamgås kunde duga till något. Och det allra harmligaste var att han hade råkat samman med Akka från Kebnekaise. För så tamgås han var, hade han ju hört talas om en förargås som hette Akka och var mer än 100 år gammal. Hon hade så stort anseende att de bästa vildgäss som fanns brukade sluta sig till henne. Men ingen hade ett sånt förakt för tamgäss som Akka och hennes flock, och gärna hade han velat visa dem att han var deras jämlike. Han flög sakta efter de andra medan han överlade med sig själv om han skulle vända om eller fortsätta. Då sa plötsligt den där parveln som han bar på sin rygg: kära Mårten gåskar, du förstår väl att det är omöjligt för dig som aldrig flugit för att följa med vildgässen ända upp till Lappland. Ska du inte vända om hem innan du förstör dig? Men husmanspojken, det var det värsta gåskaren visste. Och inte förr begrep han att den stackaren trodde att han inte kunde göra färden.
än att han beslöt att hålla ut. Säger du ett ord mer om detta, kastar jag ner dig i första märgelgrav som vi far fram över, sa han. Och fick på samma gång sådana krafter av förargelsen att han började flyga, nästan lika bra som någon av de andra. Länge hade han nog inte kunnat fortsätta på det viset, men det behövdes inte heller, därför att nu sjönk solen hastigt och just i solnedgången satte gässen av rätt neråt. Och innan pojken och gåskarn visste ordet av, stod de på stranden av Vombsjön. Här är det väl allt meningen att vi ska stanna över natten, tänkte pojken och sprang ner från gåskarens rygg. Han stod på en smal sandstrand och framför honom låg en tämligen stor sjö. Den var stygg att se på, för den var nästan alldeles täckt av en isskorpa som var svartnad och ojämn och full av sprickor och hål, så som det brukar vara med en våris. Men isen hade nog inte lång tid igen. Den var redan landlös och hade runt omkring sig ett brett bälte av svartblankt vatten. Ännu fanns det dock kvar och spred köld och vinterhemskhet över nejden. På andra sidan sjön tycktes det finnas en öppen och ljus bygd, men där gässen hade slagit sig ner låg en stor tallplantering. Och det såg ut som om barrskogen skulle ha makt att binda vintern vid sig. Överallt eljest var marken bar, men under de risiga grenarna låg det snö som hade smultit och frusit och smultit och frusit så att den var hård som is. Pojken tyckte att han hade kommit till en vildmarks- och vinterland och han kände sig så ängslig att han hade velat storskrika. Och han var hungrig. Han hade ingenting ätit på hela dagen. Men var skulle han ta mat ifrån? Det växer ingenting ätbart på mark eller träd i mars månad. Ja, vad skulle han få mat ifrån? Och vem skulle ge honom husrum? Och vem skulle bädda hans säng? Och vem skulle värma honom vid sin eld? Och vem skulle skydda honom för vilddjuren? För nu var solen borta och nu kom det köld från sjön. Och mörker sjönk ner från himlen och fasa smög fram i skymningens spår. Och i skogen började tassa och prassla. Nu var det förbi med det glada modet som pojken hade känt medan han var uppe i luften. Och i sin ängslan såg han sig om efter reskamraterna. Han hade ju inga andra att hålla sig till. Då fick han se att gåskaren hade det ännu sämre än han själv. Han låg kvar på samma ställe där han hade slagit sig ner och det såg ut som han höll på att dö. Halsen låg slak ut efter marken. Ögonen var slutna och andedräkten kom bara som ett svagt väsande. Kära Mårten gåskar, sa pojken. Försök få dig en klunk vatten. Det är inte två steg till sjön. Men gåskaren gjorde inte en rörelse. Pojken hade nog varit hård mot alla djur och mot gåskaren också, förr i världen. Men nu tyckte han att gåskaren var det enda stöd han hade och han blev fasligt rädd för att mista honom. Han började genast knuffa och skjuta på honom för att få honom ner till vattnet. Gåskaren var stor och tung så att det blev ett drygt arbete för pojken. Men till sist lyckades han. Gåskaren kom ner i sjön med huvudet för. Ett ögonblick låg han stilla i dyn, men snart stack han upp näbben, skakade vattnet ur ögonen och fnyste. Därpå sam han stolt in mellan vass och kaveldun. Vildgässen låg i sjön före honom. De hade inte sett sig om, varken efter gåskaren eller gåsryttaren, utan genast rusat ner i vattnet. De hade badat och putsat sig och nu låg de och sörplade i sig halvrutten nate och vattenklöver. Den vita gåskaren hade den lyckan att få syn på en liten abborre. Den grep han raskt sam in till stranden med dem och la den framför pojken. Här ska du få,
till. Tack för att du hjälpte mig ner i vattnet, sa han. Det var första gången på hela den dagen som pojken hörde ett vänligt ord. Han blev så glad att han hade velat slå armarna om halsen på gåskarn, men det kom han sig inte för med. Och åt gåvan blev han också glad. Först tyckte han nog att det skulle vara omöjligt att äta rå fisk, men så fick han ändå lust att försöka. Han kände efter om han hade fått slidkniven med sig, och som väl var hängde den kvar på byxknappen, fast den var så förminskad att den inte var så lång som en tändsticka. Nå, den dugde i alla fall till att fjälla och rensa fisken med, och det dröjde inte länge innan abborren var uppäten. Då polken väl var mätt kände han sig allt skamsen över att han hade kunnat äta något rått. Det syns att jag inte är en människa mer utan en riktig tomte, tänkte han. Hela tiden som pojken åt stod gårdskaren bredvid honom alldeles tyst. Men när han väl svart sista biten sa han med låg röst. Det är så, sa han, att vi har råkat ut för ett morskt gåsfolk som föraktar allt tam fågel. Ja, jag har nog märkt det, sa Tom, pojken. Det skulle allt vara mycket hedersamt för mig om jag kunde följa med dem ända upp till Lappland och visa dem att också en tamgås kan duga till något. Ja, sa pojken och drog på det, för han trodde inte att gåskaren kunde gå i land med det här, men han ville inte säga emot honom. Men jag tror inte att jag kan reda mig ensam på en sån resa, sa gåskaren, utan jag vill fråga om inte du kunde följa med och hjälpa mig. Pojken hade förstås inte tänkt sig annat än att vända om hem så snart som möjligt. Och han blev så förvånad att han inte visste vad han skulle svara. Jag trodde vi var ovänner, du och jag, sa han. Men det tyckte gåskaren alldeles ha glömt. Han kom bara ihåg att pojken just nyss hade räddat livet på honom. Jag skulle väl allt hämt i far och mor, sa pojken. Ja. Nu ska jag föra dig tillbaka till dem framåt hösten, sa gårdskarn. Jag ska inte lämna dig förrän jag kan sätta ner dig på dörrtröskeln där hemma. Pojken tänkte att det kunde ju vara rätt så bra att slippa visa sig för föräldrarna än på en tid. Han var inte ohågad för förslaget, och han skulle just säga att han gick in på det då de hörde ett starkt donande bakom dem. Det var vildgässen som hade kommit upp ur sjön alla på en gång och stod och skakade av sig vattnet. Därpå ordnade de sig en lång rad med förargåsen i spetsen och kom fram till dem. När den vita gåskaren nu betraktade vildgässen kände han sig inte rätt väl till mos. Han hade väntat att de skulle vara mer lika tamgäss och att han skulle känna mer släktskap med dem. De var mycket mindre än han, och ingen av dem var vit, utan de var alla gråa med vattring i brunt. Och deras ögon, det var nästan rädd för. De var gula och lyste, som om det hade brunnit en eld bakom dem. Gåskaren hade alltid fått lära sig att det var mest passande att gå sakta och rultande. Men de här gick inte, utan de halvsprang. Men mest ängslig blev han när han såg deras fötter. De var stora, med slitna och söndertrasade sulor. Det märktes att vildgässen aldrig frågade efter vart de trampade på. De tog inga omvägar. De var mycket prydliga och välputsade annars. Men på fötterna såg man att de var fattigt vildmarksfolk. Gåskaren hann inte mer än viska till pojken. Svara nu raskt för dig, men tala inte om vem du är. Och så var de framme. När vildgässen hade stannat framför dem, neg de med halsarna många gånger, och gåskaren gjorde så med ännu flera gånger än dem. Så snart som det var nog hälsat, sa förargåsan, nu skulle vi väl höra vad ni är för ena. Det är inte mycket att säga om mig, sa gåskaren. Jag är född i Skanör förra våren.
I höstas blev jag såld till Holger Nilsson i Västra Vemmenhög och där har jag varit allt sedan. Du tycks inte ha någon ätt att berömma dig av, sa förargåsen. Vad är det då som gör dig så stormodig att du vill vara lag med vildgäss? Det kan ju vara därför att jag vill visa er vildgäss att också vi tama duger något till, sa gåskaren. Ja, det vore gott om du kunde visa oss det, sa förargåsen. Vi har redan nu sett hur pass kunnig du är i att flyga, men du är kanske dugligare i en annan idrott. Det kan ju hända att du är stark att sträcksimma. Nej, det kan jag inte berömma mig av, sa gåskaren. Han tyckte sig märka att förargåsen redan hade bestämt sig för att sända hem honom och han brydde sig inte om hur han svarade. Jag har aldrig simmat längre än tvärs över en märgelgrav, fortfar han. Då väntade jag mig att du är en mästare i att springa, sa gåsen. Aldrig har jag sett en tamgås springa och aldrig har jag själv gjort det heller, sa gåskaren och gjorde saken värre än den var. Den store vite var nu viss om att förargåsen skulle säga att hon ingalunda kunde ta honom med. Han blev mycket förvånad när hon sa, du svarar modigt på frågor. Den som har mod kan bli en god reskamrat om han också är okunnig i början. Vad säger du om att stanna hos oss ett par dagar tills vi får se vad du går för? Det är jag mycket belåten med, sa gåskarn och var helt glad. Därpå pekade förargåsen med näbben och sa, men vem är det du har med dig? En sådan som han har jag aldrig förutsett. Det är min kamrat, sa gåskaren. Han har varit gåsvaktare hela sitt liv. Han blir nog nyttig att få med på resan. Ja, det kan väl vara bra för en tamgås, svarade den vilda. Vad kallar du honom? Han har flera namn, sa gåskaren tvekande och visste inte vad han skulle finna på i en hast. För han ville inte förråda att pojken hade ett människonamn. Jo, han heter Tummetott, sa han till sist. Är han av tomtesläkt, sa förargåsen. Vad tid brukar ni vildgäss ställa er att sova, sa gåskaren hastigt och försökte komma ifrån att svara på den sista frågan. Mina ögon faller igen av sig själva så här dags. Det var lätt att se att den gåsen som talade med gåskaren var mycket gammal. Hela fjäderdräkten var isgrå, utan mörka streck. Huvudet var större, benen var grövre och fötterna mer slitna än någon annans. Fjädrarna var styva, skuldrorna var knotiga och halsen var tunn. Allt detta var ålderns verk. Det var bara ögonen som tiden inte hade fått makt med. De lyste klarare, liksom yngre än någon av de andras. Hon vände sig nu mycket högdraget till gåskaren. Vet nu gåskar att jag är Akka från Kebnekaise och att den gåsen som flyger närmast mig till höger är Yksi från Vassijauri och den till vänster är Kaksi från Nolja. Vet också att den andra högergåsen är Kolme från Sarktjokko och den andra vänstergåsen är Nelje från Svappavara. Och att bakom dem flyger Visi från Oviksfjällen och Kosi från Sjangeli. Och vet att dessa, liksom de sex gässlingarna som flyger sist, tre till höger och tre till vänster, alla är högfjällsgäss av bästa ett. Du ska inte ta oss för landstrykare som slår sällskap med vem som helst. Och du ska inte tro att vi låter någon dela vår sovplats som inte vill säga av vad för ett han är kommen. När Akka förargåsen talade på detta sätt steg pojken hastigt fram. Det hade bedrövat honom att gåskaren som hade svarat så raskt för sig själv gav så undvikande svar när det gällde honom. Jag vill inte hålla hemligt vem jag är, sa han. Jag heter Nils Holgersson och är son till en husman och ända till denna dag har jag varit en människa. Men i förmiddags
Ja, längre kom inte pojken. Så snart han sa att han var en människa ryggade förargåsen tre steg baklänges och de övriga ännu mera. Och de sträckte alla fram halsarna och fräste vredgat emot honom. Detta har jag misstänkt allt sedan jag först såg dig här på stranden, sa Akka. Och nu må du genast laga dig bort. Vi tål inga människor ibland oss. Det är väl inte möjligt, sa gåskarlen medlande, att ni vildgäss kan vara rädda för en som är så liten. Imorgon ska han visst ge sig av hem, men över natten måste ni väl låta honom stanna här ibland oss. Det kan ingen av oss stå till svars med att låta en sån stackare reda sig på egen hand med vessla och räv nu i natten. Vildgåsen kom nu närmare, men det syntes väl att hon hade svårt för att betvinga sin fruktan. Jag är lärd att vara rädd för allt vad människor heter. De måste vara stora eller små, sa hon. Men om du, gåskar, vill svara för den här att han inte gör oss något ont, så får han väl stanna hos oss i natt. Men jag tror inte att vårt nattkvarter är till lags, varken för dig eller för honom, för vi ämnar ställa oss och sova på den landlösa isen här ute. Hon tänkte nog att gåskaren skulle bli tveksam när han fick höra detta, men han lät ingenting honom bekomma. Ni är bra klok som förstår att välja en så säker sovplats, sa han. Men du ansvarar för att han imorgon ger sig av hem till sitt. Det blir då så att jag får lämna er jag med, sa gåskaren. Jag har lovat att inte överge honom. Det står dig fritt att flyga vart du vill, sa förargåsen. Härmed lyfte hon vingarna och flög ut över isen och den ena efter den andra av vildgässen följde henne. Pojken var bedrövad över att hans Lapplandsresa inte kunde bli av och till på köpet var han rädd för det kalla nattkvarteret. Det blir allt värre och värre, gåskar, sa han. För det första kommer vi att frysa ihjäl ute på isen. Men gåskaren var vid gott mod. Det har ingen fara, sa han. Jag ber dig nu bara att du i all hast samlar ihop så mycket boss och gräs som du kan bära. När pojken hade famnen fullt av torrt gräs knep gåskaren tag i hans skjortlinning, lyfte honom och for ut på isen där vildgässen redan stod och sov med näbben under vingen. Bred nu ut gräset på isen så att jag får något att stå på och inte fryser fast. Hjälp du mig så ska jag hjälpa dig, sa gåskaren. Pojken gjorde så och när han var färdig grep gåskaren honom än en gång vid skjortlinningen och stack in honom under sin vinge. Där tänker jag att du ska ligga varmt och bra, sa han och tryckte till med vingen. Och pojken, han var så inbäddad i dun att han inte kunde svara. Men varmt och skönt låg han och trött var han och sov gjorde han inom ett ögonblick. Det var kvällens saga. Godnatt, godnatt och sov gott. Ha det så bra.